fasen jag byggde, tror jag. Inte 88, men sen 2000. Men sen, nu när, eftersom vi på den här preampen har en så här DVD-switch, eller så här, kan, heter det så? Dips. Ja, så heter det, DIP-switch. Så ska det vara lätt att komma åt och switcha midfrekvens. Och då vill man inte hålla på med skruvar. Och förut hade jag alltid batteriluckan här uppe. Men så kom jag på att det är smidigare att ha allt i samma. Så då har vi börjat gjort så. Och så magneter. Det går det fort att komma åt både batteribyte och switcharna där. En liten detalj. Och så gör jag nästan aldrig lock överhuvudtaget för trussraden annat den här. Ibland. Beror på vad jag får modell. Det är väldigt märkligt släpp ramp eller plektrumskydd på den där. Lite såhär italiensk modern design på den. Var det en slump eller var det? Ja, faktiskt. Det var så här, vi hade inte pratat om att han skulle ha något sånt. Och så bara, när han kom för att hämta basen, det var julast tror jag, så ja, men ta bara en liten träbit och slipar till en rätt tjocklek och testar om du vill ha det. Och så tejpar vi dit den. Och bara, ja, men det blir bra. Och så tittar vi på den. Ja, det var lite Picasso. Det får vara så. Faktiskt. Ja. Så är det. Spelar du in ljudet av basen också? Blir det något dynamiskt på den här zoomen? Zoom in, zoom ut. Ja. Oj, oj, oj. De har inte börjat prata om stämskruvarna. De står inte rak. Nej, det är inte rak stämning. Det är fabriksstämning. Ja, tankar, funderingar, frågor som